Sustainability is a challenge for the modern world. We need to produce things that live longer, things that can be recycled or reused. Aluminium är ett fantastiskt material att jobba med. Det är både ett starkt konstruktionsmaterial, men också ett väldigt vackert material. Aluminium is a great material to work with. It's 100% recyclable, but it's super strong, it's lightweight, so it's a really exciting material to work with. Nästan 50% av vår produktion består av omsmält aluminium. Återvinning av aluminium är bara positivt, dels för miljön. Det går åt 5% av energin för att smälta ner kontra att göra ny aluminium. Och vi behåller alla tekniska egenskaper. Det här är två aluminiumprofiler som har satts ihop med hjälp av en FSV-spets. Man har alltså inte tillfört något annat än aluminium. Så ska den här återvinnas så är det rent aluminium i den. Aluminiumprofiler har ju fördelen att du kan ju bygga in mycket, många funktioner i den. Få in spår för skruva, du kan böja det, forma det. För att sammanfoga profiler utan att behöva tillsätta andra material så kan man bland annat tänka på att man konstruerar genom att som de här profilen, det är samma profil som man har snäpper ihop, överdelen och underdelen, för att på så sätt få en längre eller en bredare profil än vad du har ursprungligen. It can have a matte finish, it can have a shiny finish, and that's when we anodize the aluminium, and it gives a really great, nice expression. But it's also that you can create quite minimal design, including the fittings and the components into maybe the extrusion. Tänker man igenom sin konstruktion och sin design i ett tidigt stadie så har man ofta väldigt mycket pengar att spara inför slutet av ett projekt. För ju mer funktioner du kan få med i en konstruktion, desto mindre behöver du specialanpassa slutprodukten. You can take inspiration how it's used in the car industry, in building industry, in the rail industry. There's ways that you can be inspired. We work every day to advance green design and manufacturing with a focus on design for disassembly. Together, we can help create a sustainable future.